Här kommer lite tips till dig som ska söka till Årets Kock 2023. Tänk på när du skapar din rätt att du ska visa på din kompetens, din filosofi och din kunskap i yrket och framförallt din personlighet. Välj en råvara som är i säsong eller är förädlad i säsong. Se till att råvaran är tillgänglig när det är tävlingsdags. Och välj en råvara som du själv känner dig trygg med och ta hjälp av dina leverantörer och av producenter som du gillar att jobba med. Tänk på när du skriver receptet att det ska vara tydligt. Både rubriken och underrubriken så man snabbt förstår vad det är för rätt du ska laga. Och sen var tydlig när du skriver receptet. Vi är kockar som läser receptet. Du har en fantastisk möjlighet att visa vem du är som kock genom bilden du skickar in. Men tänk på att när det är tävling så måste bilden stämma överens med det du serverar på tävlingen. Innan du skickar in och skriver receptet, se till att du hinner laga 6 tallrikar på en timme. Planera därefter och se till att du har en bra timing i slutet. För ska du laga en varm rätt, se till att den är varm när den kommer ut till jurybordet. Se till att skapa dig bra förutsättningar inför tävlingen. Planera i god tid, men ta också hjälp. Be kollegor, vänner att komma och smaka och testa och komma med konstruktiv feedback. Men tänk på att det är din rätt och det är du som i slutändan bestämmer själv vad du vill lägga på tallriken. Jag rekommenderar alla kockar att söka till Årets Kock. Det handlar inte bara om själva tävlingsdagen utan resan man faktiskt får göra. Så sök och lycka till!